här ser ni då infästningen till den gamla bågbron. Och på andra sidan ser ni det andra infästet. Och där ser ni även märken från bågen. Och här körde då Starklipper på Tjörnbron den 18 januari 01.29. Körde på bågarna och bron rasade ner på båten och båten blev liggande. Och fem bilar körde ner i vattnet. Varav en var de lastbilar.